Kullutjämning bör ske i så liten utsträckning som möjligt och endast vid behov. Kullutjämningen ska vara planerad för att minimera antal flyttningar och därmed minskas risken för smittspridning mellan kullar. När du hanterar en smågris bör du också ha tvättat händerna eller ha på rena handskar för att undvika smittspridning. Räkna hur många fungerande spenar suggorna har och hur många övertaliga smågrisar som finns i kullarna och om det är lämpliga att flytta. Anteckna spenar och markera de flyttade grisarna. Utnyttja i första hand övertaliga spenar hos suggor med små kullar. Det är viktigt att grisarna först fått råmjölk hos sin egen mamma. Flytta de största grisarna som klarar flytten till en ny kull bäst. Hantera grisar från en kull i taget för att undvika smittspridning. Kullutjämningen ska vara genomförd inom de första 36 timmarna efter födseln. Därefter ökar risken för att spenar som inte blivit diade sinar.